Va? Jaha. Vad är mission? Ja, jag kan inte spana min bil. Fast jag spanar min bil. Vill ni veta en rolig sak? Whisper. Gata och han. Ja, men skämtar du med att träffa för? Ja, jag tryckte bort mitt K när vi fick missionet. Hej. Tjena. Hej. Går det för går det bra? Precis så där. Jag vill inte säga bra efter förra missionet. Men det gick ju bra bara att det var bullshit mission. Nej. Men du stompade? Nej. Nej, de vann på att det var 800 meter mellan dropp och 3 minuter i tid. Och de, istället för att få in en guld så fick de in 2 guld. Backup. Är du inne på distriktet eller? What? Ja, jag är precis framför er. Den där... Tittar jag på att hitta på faktiskt. Han satte upp väl många skott med sin nano. Akta oss, man. Lynch satt på att bli bossman! Tryck K, Bartolo. Vänta, är bossman med i uppdraget? Ja. Ja. Det hinner du inte. K. Jag kan knäppa aset då. Nej, det tog jag själv. Här nere. Här kommer den. Bra att du går fram med Osmo, grabben. Fan, han inte har kokat den eller? Eller hur? Han gick hit fram och så ställde sig och började koka den. Han springer runt till ingången där bort. Vad fan? Ut på hörnet eller något sånt. Nej, inte hörnet. Men... Bortsidan. Det är en där, Lins. Du kan se genom väggen. Ax! Nej, man kan jävlar se folk genom väggen där. Och det var NPC flög, David. NPC'n? Ja. Hej. Jag sprang på han vid dödades granat. Lol. En i ryggen på mig. Någon spawnar southwest, långt bort. En där uppe där jag stod. Nej, han går bakåt. Han kommer in nu där uppe, till höger. Alltså, de här spånen, herregud! Hej då! Hej, det här var närmsta. Fan, har vi 2 tjockkopter nu? Of course. Han försökte jumpshotta med sin scouter. Too sad. Kolla här, Lens. Nu kan du sikta på mig och få grönt sikte när du står där uppe. Nej. Någonstans ska det gå. Jo. Ingen grönt sikte någonstans. Jag tror den var här. I trappan. Ja, han var värdelös. Ni två står där och leker med en vägg så kommer den här. Han måste verkligen krama hörnet för att det ska synas. Lol, jag råkar skjuta dig. Fan, där har jag sikt på. Men fan, döda han då? Du döda han.
samma sak West igen. Fan vad min FPS droppar eller? Aj, så kommer den till sidan av mig. Ja, nu får ni spela själv. Jag ska gå och äta. Obeya, Antec, Antec, Berkman. Att det är så lull man missar. Vissa är ju bara så uppenbara att de hackar eller har triggerbotting eller något sånt där. Det roliga var ju när man såg han och Oskar när han jumpshotade mig fram och tillbaka hela tiden. Okej, biljävel. Nu landar du. Landa på hjulen. Kom igen. Landa på hjulen. Hä? Hopp. Hej Jukka, vad gör du? Ja, där framme står det en bit betyder om du får ha det. Inte den där Jukka. Man kan ha spräckat. Du dödar nästan mig också. Jag träffar ett skott. Ja, explosionen då. Den dödar inte. Ja, det har de gjort ett bra tag. Nej, inte bil. Jo. Spräng deras bil. Ja, så blir det takeout. Ta skrubbsen framför oss då. Aj då! Perk! Perk! Eller vad fan var det? Det var min low yield. Men din noob. Jag träffar i väggen. Grubb. Wow! Jävlar så aj då. Jag är typ, jag är ganska instängd här. Jag kommer inte ta i på. Jag kommer in. Gå inte ut, okej. Okay. Nu kan gå ut. Ja, jag är på utsidan. Ah, han är typ död. Ska han vara. Eller inte. Ouch. Kom, jag spolar. Ja, men vadå att den dödar mig? Okej, okay, det kanske inte var bästa spåret. Det var nog inte bästa spåret. Ja, men så är jag inte här uppe. Vadå att den där lilla bejan träffar hårt, eller? Vänta lite. Kan den där jävla bilen flyga i luften idag, eller så? Jag sprängs här, kunde jag kommit upp tak. Fuck off! Var det att den där obejan träffar hårt och snabbt, eller? Get perked of it. Akta han som springer runt här. Death perk.
Den killen är taggad på att han kommer att skjutas med en liten chicken. Ja, kom då. Taggad också. Aj, den granaten taggade mig. Nice.